Det är väl inte så konstigt egentligen tycker jag att jag nu väljer att förlänga med Storvreta för tiden jag har haft här de här två första åren framförallt och nu den här säsongen också har varit fantastiska. Man har fått vara med och vinna 2 guld av 2 möjliga än så länge och även vinna Champions Cup nu senast i vintras liksom, så här, i januari här så hela den sportsliga biten finns det egentligen ingen snack om att jag skulle gå någon annanstans. Vi är bästa laget, vi är bäst i Sverige och vi är bäst i världen och det är här man vill vara. Det är här man har störst chans att vinna titlar och det driver mig nu liksom till att vilja vara kvar och vinna ännu mera. Sen trivs jag trivs väldigt bra här i staden också i Uppsala. Har skola som jag precis har påbörjat här och allting känns väldigt bra runt omkring också. Så valet var ganska enkelt. Min egen utveckling ska jag säga att den har exploderat egentligen sedan jag kom hit till Uppsala eller till Storvreta. Innan var jag väl mer en defensiv, jag hade mer fokus på det defensiva spelet och höll väl igen rätt mycket i det offensiva för att riskminimera helt enkelt. Men när jag kom hit och fick en annan roll än vad jag hade tidigare och kunde börja vara mer delaktig i det offensiva spelet också. Och det är väl framförallt det som har lyft min nivå ytterligare några snäpp sedan jag kom hit och sen att bara vara runt dagligen alla stora spelare som finns här i Storvreta man tar ju lärdom utav alla och man ser hur andra beter sig i stressade situationer och hur de förbereder sig inför en utmaning och hur de tar sig an en utmaning och just den vinnarmentaliteten som finns här är någonting som influerat mig väldigt mycket och som jag tror också har gjort att jag tagit de här stegen jag tagit här. Ja, målet i SM-finalen. Det var ändå min tredje final och hade inte gjort något mål innan. Men jag kände redan tidigare under matchen att skotten kändes väldigt bra. Jag visste man kände det redan på uppvärmningen. Så får jag ett läge så då kommer jag sätta dit den. Och, hade några skottlägen tidigare under matchen men fick inte bollen riktigt där jag ville ha den så missade lite. Men sen när vi fick powerplay där och jag tror många tänker att det var en inövad variant eller något sånt här som vi hade att jag skulle komma över på och ta Robins plats egentligen och skjuta mellan deras topp och deras back där. Men det var ingenting vi hade snackat om innan utan det var bara någonting som hände och Albin peggar upp den perfekt jag drar till egentligen, jag ser öppet bort och skjuter ditåt och jag ser inte när bollen går in. Först först jublar jag, så kollar jag tillbaka, var det verkligen mål eller inte? och sen när jag märker att den har varit inne då den kicken man får utav det är otrolig och det är därför man älskar den här sporten. Stödet betyder jättemycket här framförallt på hemmaplan och om vi går tillbaka till Red Eagles lite senare så tycker jag att det är väldigt coolt att när vi är iväg och spelar runt om i hela Sverige så sitter det alltid några med Storvreta kläder på sig och det tycker jag är riktigt häftigt att Storvreta har den följarskaran ändå runt om i Sverige och det tycker jag är coolt och se till eller försöker se till i alla fall att uppskatta de som även är på plats när vi kan vara nere i Helsingborg eller vad som helst så sitter det några där på läktaren och det tycker jag är coolt och det ger oss stöd men om vi går tillbaka hit till IFU då, så är det alltså de drar igång oss liksom. De ser till så att vi får den där extra energin som vi behöver och framförallt i slutet på matcherna när vi kanske ligger under med något mål och vi behöver hämta upp, då drar de på ytterligare och då känns det som att vi får ännu mer kraft. För att vi ska vinna i år så krävs det egentligen inget unikt utav oss.
Vi har samma lag som förra året och vi såg nu under Champions Cup att vi kan komma upp i extrem hög nivå när vi får spelet att funka. Sen gäller det att få spelet att funka också och just nu har vi kanske haft en liten dipp just efter Champions Cup och sånt där och vi har en månad på oss nu innan slutspelet börjar och det är en viktig period det här för det är små delarna i spelet som till slut fäller avgörandet och framförallt kanske i det defensiva spelet där det gäller att man inte bjuder på någonting alls. Det ska vara svårt att göra mål på oss. Så det är lite små delar i spelet där vi behöver komma tillbaka från den här urladdningen vi hade under Champions Cup och förbereda oss på nytt inför nästa mål som kommer som är att vinna guldet. Det är inget snack om det och det ska vi göra också. En sån utmärkelse att bli framröstad till den 5:e bästa spelaren i världen känns lite surrealistiskt faktiskt. Det är klart man strävar hela tiden efter att bli så bra som möjligt och att få ett kvitto på att man är där liksom 5:a i världen. Det är rätt häftigt och det ger mig en boost att vilja bli ännu bättre för 5:a i världen är absolut det är häftigt men jag vet samtidigt också att jag besitter de egenskaperna som krävs för att vara nummer 1 också. Men det kräver att jag måste utveckla mitt spel ännu mer, bli ännu bättre. Och framförallt kanske i det internationella spelet att bli en ännu mer bärande spelare för Sverige och leverera mer där. Jag gillar att träna, det har jag väl alltid gjort. Gillar att vara i hallen och skjuta men liksom den fysiska formen också är väldigt viktigt. För jag springer mycket på planen och då gäller att man är i form för det också. Men det är väl framförallt under sommartid som jag känner att jag hinner lägga ner mycket tid och på framförallt extra träna på skott och sånt där. Jag försöker sova mycket. Jag får många pikar ofta utav grabbarna i laget att jag sover hela tiden på bussresor och sånt där. Nej, jag tycker det är skönt för uppladdningsmässigt och sova mycket men kosten är även någonting som jag behöver bli bättre på också. Behöver äta betydligt mycket mer än vad jag gör så det är väl rätt så tacksam grej ändå men det är någonting jag behöver se över och jag tror att det skulle kunna vara en sån sak som skulle kunna få mig att få ut ännu mer av min träning och även på planen i slutändan också. Det jag skulle vilja skicka med om till er som vill bli duktiga. Mitt tips egentligen om vad som funkade för mig, alla är unika men det som funkade för mig var verkligen att hålla på med många sporter när jag var yngre. Just bara för man kan influeras. Jag spelade ishockey till exempel och jag har delar från det som jag använder i mitt spel idag i innebandyn, just hur man använder kroppen och skydda bollen och sånt där, så man kan få mycket influenser från andra sporter och ta in då i innebandyn och sen framförallt så ska det vara kul att spela. Om man nördar in sig för mycket i för tidig ålder och bara tränar då är det lätt att den här glädjen försvinner lite bara för att bli för seriöst hela tiden. Så det tror jag är en sån grej som att det blir mer kul om man inte gör någonting lika ofta hela tiden. Och just i yngre ålder så spelar det inte så stor roll att om man tränar 2 eller 3 gånger i veckan innebandy kontra 6-7 gånger i veckan. Så håll på med många sporter, försök kul och sen när ni väl bestämmer er, när ni kanske kommer upp i 16, 17, 18 års ålder, då gäller det att träna hårt. För det är ingenting som kommer komma gratis. Många är väldigt talangfulla, men det finns många andra som är talangfulla också och som kanske tränar ännu hårdare än dig. Så det gäller att träna hårt och hela tiden vilja bli bättre. Nöjd inte med att vara bra på en sak. Försök hela tiden bli bättre på allt egentligen. Det tror jag man har väldigt stor nytta av.
hela min familj har de betyder väldigt mycket för mig. De har alltid varit stöttande, oavsett egentligen vad jag hållit på med. Men framförallt nu när jag till slut valde innebandyn, och de har alltid på plats och kollar och gläds. Och ja, det är svårt att sätta ord på hur mycket de betyder, men jag känner ett enormt stöd, och det lyfter mitt spel. Det gör att jag vill, de matcherna kanske när man kanske är lite seg och lite trött så vet man att de har åkt några mil upp för att kolla på en. Då kan man då triggar det mig att spela för dem, om inte annat liksom, att om de orkar åka hit, då kan vi orka gå ut och göra allt på planen. Så de betyder extremt mycket för mig. Målgesten, den kom väl till egentligen, eller jag tror jag började använda den för 3 år sedan eller något sånt här, 2-3 år sedan. Och den kommer väl egentligen ifrån intresset som framförallt jag och farsan har rörande gammal klassisk hårdrock, eller gubbrock kanske det kallas mera. Men han och jag var i Italien och kollade på AC/DC när de hade en Europaturné här, och skitcool upplevelse med 80-90 000 pers i publiken, och där någonstans så då är det ju rock'n'roll-tecknet liksom, och det är väl där någonstans. Sen tror jag han har gjort det på några matcher när man har gjort mål och sånt där, och sen så har jag börjat använda det också. Det har blivit liksom som en hälsning till, inte bara till han utan även till hela familjen liksom, att jag vet, en uppskattning om att jag vet att de är på plats, och jag vill dela min glädje med dem när man väljer mål på planen också. Så. Ja, men jag trivs väldigt bra här i Uppsala, och svårt att säga nu om det är ens hem eller inte, men jag trivs väldigt bra. Jag gillar människorna här framförallt, och gillar storleken på staden också. Så Uppsala ligger väldigt nära om hjärtat, och det kommer nog göra några år framöver också. Jag läser elektroteknik, så en ingenjörsutbildning på 3 år som egentligen av lite slump så hittade jag det. Jag visste inte exakt vilken inriktning. Jag visste att det var någonting naturvetenskapligt som jag ville läsa, men testade det här. Det är en inriktning mot elektronik framförallt, och nu när jag läst ett halvår så känner jag hur rätt jag träffat. Det är superroligt, och det blir en helt annan sak att plugga då när man har ett intresse om någonting, och jag tycker det är grymt roligt. Ja, landslaget är ju alltid en stor grej, och någonting som framförallt sen senaste VM:et har legat i tankarna ännu mer än tidigare nästan, för det har varit 2 väldigt tuffa förluster, 2 VM-finaler där, så viljan att vinna och motivationen att slå framförallt Finland, och på hemmaplan då, där i Helsingfors när det spelas det här året då, nästa säsong, så det motiverar en sjukt mycket. Skulle innebandyn komma till OS skulle det vara så grymt häftigt, och det skulle vara så utvecklande för innebandyn runt om i världen, just bara för att stora länder som Ryssland, Kina, Kanada, USA, helt plötsligt när det finns ett OS-guld i potten så kan det vara värt för dem att lägga ner mer resurser på innebandyn och få den att växa, och då kommer det ske enormt mycket med innebandyn i sig runt om i hela världen, när det kommer in fler nationer som verkligen storsatsar på innebandyn. Så för innebandyns skull så hoppas jag verkligen att det kommer med till OS, och det skulle vara coolt också om man fortfarande spelade och det blev av, men nu får vi väl rikta in oss först och främst på World Games igen. Var med senast när
när det spelades. Så det var en häftig upplevelse det också. Det var som ett litet mini-OS kan man säga. Men det skulle vara det skulle vara häftigt om innebandyn lyckades ta sig hela vägen till att bli en OS-sport.